Men då har vi även här på tittartoppen idag. Inte minst så är det dags för en tävling med fina priser i potten. Men som vanligt ska vi givetvis lyssna på de tävlande bidragen. Och varför inte börja med Egeband och deras Uletta den träffar. Jag är tur för mig sin jobb och gråt och nå. Men jag har haft så svårt att få den rätta. Men sen idag när jag sprang runt i parken över vå, då hörde jag en röst, det var Coletta. Hon lät! Jag blev fast med samma för hon jobbade så bra. Allt vi tar det riset upp för kroppen. Nu så visste jag på sig att henne vill jag ha. Jo, men gud, jag tyckte hon var toppen. Hon lät! Kyrkan för att bli ett äkta far, jodlade hon genom hela akten. Hon fortsatte att jodla mest i 14 långa dagar. Och jag var glad, jag klappade mig i takten. Hon lät! Men jag har aldrig någonsin tappat lusten. Hon låter!